Börsplay är på besök i Göteborg. Visste ni att varje år så kommer miljoner besökare till Liseberg? Och i år så firar den klassiska nöjesparken 100 år. Och det firar man bland annat genom bygget av Curiosa Hotel, det här jättekola och speciella hotellet. Men också en gigantisk vattenpark som snart är klar. Och Railers är stolt leverantör av all el, tele och säkerhet i det här bygget. Och hörni, att bygga nytt idag, ja då är det en självklarhet att tänka hållbart och energieffektivt. Och idag så ska vi få en tur bakom kulisserna hur allt det här funkar. Kom! Hallå! Hej Jesper, välkommen till Liseberg och Grand Curiosa Hotel. Tack snälla! Alltså det är ju som att kliva in i någon slags sagovärld, Thomas. Vi har lyckats skapa ett lite udda hotell här, tycker jag. Ja, det måste man ju säga, alltså minst sagt. Alltså hur har ni tänkt? Eller hur var tanken? Vi har tänkt mycket. Ja. Vi har lagt mycket energi och kraft att få det här till det är idag. Men egentligen vår historia började för 10 år sedan, 2013, när vi köpte en tomt på nästan 50 000 kvadrat, en gammal växellåsfabrik. Då började vår tanke, vad ska vi göra nu när vi köpt det här? Och då la vi grunden. Efter många olika alternativ så landade vi ska skapa ett upplevelsehotell. Och det är det vi står i nu. Och vi ska skapa ett upplevelsebad. Och det är burar och det är propellrar och det är maskiner och det är djur. Och det är på varenda våning är det grejer. Liksom. Ja. Det måste ha varit ett enormt jobb bara det. Och inreda det här hotellet. Ja, men vi har haft personer som i stort sett jobbat under delar av sin tid, jobbat heltid. Att bara hitta prylar. Jag är en tjej som hade mitt kreditkort, eller företagets kreditkort. och sen var ute på auktionssajter och köpt saker och bara så vi samlat det på plats. Och sen var vi några stycken som gjorde en inköpsresa för ett år sedan. Var vi i Indonesien och köpte saker både hit och sen till Oceana som vi ska återkomma till sen också. Det här är ju en miljardinvestering. Varför bestämde ni er för att göra det? Ni drar ju redan hit massor med folk. Vi vill ju expandera och gå mot året runt mer och mer. Och då är det ju Oceana, vattenvärlden, som är nyckeln. För det blir ytterligare en drivkraft som ska driva fler gästnätter till stan. Och där har vi en målbild att det ska komma 500 000 gäster fördelat då på 365 dagar. För vi ska vara öppna året runt, inklusive julafton. Och med det så får vi ytterligare då 185 000 gästnätter till staden, vilket är bra. Medan hotellet, om vi säger de stora nöjesparkerna i Europa eller i världen, investerar i boende. Anledningen till det är kassaflöde, rent krasst. Du tjänar pengar på hotell. Och för de pengarna, om vi tjänar pengar på hotellet så kan vi expandera nöjesparken och vi kan också i framtiden ha råd att bygga Oceana, men vi kan också expandera Oceana i framtiden och driva ännu mer trafik till stan. Så det blir en året runt-verksamhet då istället för att vara en säsongsbaserad verksamhet? Kan man säga. Det gynnar ju staden i stora hela. Du, jag tänker på, skulle det här jättebygget med både hotellet och med vattenparken då, skulle det vara möjligt att kicka igång idag i ett helt annat världsläge än vad det var när ni fick grönt ljus 2017? När det var en helt annan ekonomi och högkonjunktur och allt vad det är. Och idag ser det ju precis tvärtom ut, mer eller mindre. Ja, men vi har en långsiktig ägare med Göteborgs stad i bakgrunden. Om man tänker långsiktigt på Liseberg, det har vi alltid gjort. Så jag tror faktiskt att vi kunde fått det här beslutet idag. Ja, nu står vi på den här gigantiska takterrassen. Jag kan tänka mig när det är 25 grader en kväll här så är det rätt nice att sitta här. Men du, när jag tittar ut över Göteborg så är det så tydligt att det är så mycket nybyggen som pågår och har pågått under en tid här, och inklusive ett hotell då. Ett riktigt tryck i Göteborg på något sätt. Ja, men det har varit mycket, allt från vår tågtunnel och Västlänken till att vi har byggt, så det är mycket andra hotell och World of Volvo har vi inte ens nämnt, som bygger precis bredvid oss. Sen har du hela gårdar med de nya husen och det är väl där Railers har flyttat in i de kontoren där borta också. Ja, men titta, där ser man Railers också, ja. Precis. Ja, och Railers har ju varit med oss i det här projektet ganska länge. Vi har jobbat många år med Railers på olika sätt, och i det här projektet var de med nästan en handplockad konsult som vi har haft med då. Som har allt från elprojen till ljusdesign också. Så det är lite blandade kompetensen som vi har nyttjat då. Ja, el, tele och säkerhet kan man säga, va? Ja. Och hur har den resan varit då? Nej, men vi vet ju mycket vad vi vill, och i samband med den mixen med er då, så har vi fått till det här på ett bra sätt då.
Men när du står här och ser allt det här, blir du rädd att det inte kommer bli klart i tid? Eller är du fullkomligt trygg i det där? Nej, men nu har vi ju några månader kvar, så jag känner jag är inte 100 trygg, men om alla gör vad de ska så funkar det. Ja, nu står vi inne i badhallen här, eller vad man ska kalla det, i vattenparken. Hur många ska kunna vara här inne samtidigt? Ja, vi har designat oss för 1250 personer samtidigt. Sen om vi landar i 1100 eller 1200 eller vad vi gör, det får verksamheten märka när vi väl har öppnat då. Ja, och då är det mycket som måste flyta. Det måste gå bra med omklädningsrum och duschar och allt. Det är inga flaskhalsar liksom, för annars så blir det köer. Det har ju egentligen allt från inpasseringen och precis omklädningsrum, du ska duscha. Sen är det ju att det ska finnas tillräckligt att göra. Ja. Och då finns det en branschstandard att du ska ha 2,5 saker per timme att göra. Okay. Det vill säga åka 2,5 grejer eller vara i vatten i vågbassängen som vi har här bredvid oss. Och vi designar för ungefär 2,7 baserat på 1250. Ja. 2,7, så vi känner att vi är lite överprogrammerade, men det tror jag är bra. För du vill inte stå i kö så länge för att åka en vattenattraktion. Man vill åka direkt. Ja. Så... Men du Thomas, det här är ju ett fantastiskt bygge och liksom, det är ju många som kommer och njuta och har det kul här. Sen finns det kanske en del som tänker, jaha, hur hållbart är det och grönt att bygga en stor vattenpark där det går åt massor med vatten och extremt mycket energi och så vidare. Och hur tänker du där? Nej, men dels har vi bygger enligt miljöbyggnadssilver, så då har vi ju huset. Sen kopplar vi upp oss mot fjärrvärmeledningarna, så vi kör fjärrvärme då för anläggningen. Och sen tog vi ett extra paket som reducerade vår energiförbrukning med 10%. Och då la vi solceller på alla platta tak. Så vi har ganska mycket solceller. Vi la in allt från gråvattenväxlare etc. Så vi tar hand om vattnet som vi förbrukar hela tiden, så det ska gå så lite vatten som möjligt och så lite energi. Och det paketet som kostade oss kanske 12-13 miljoner gjorde att vi sparade 10% av vår energi. Så enkelt är det ju inte, men med den extra. Så energin är ju viktig för oss. Ja. Även om den här anläggningen då, det kommer ju vara 32 grader i luften här inne. Eller 31 grader och 32 i vattnet. Så givetvis så driver vi energi. Ja. Men du får göra det på bästa möjliga sätt. Mm. Men kan du med handen på hjärtat när allt det här är klart sen, både hotellet och vattenparken, säga att ja, vi har byggt så hållbart och grönt och energisnålt som vi har kunnat göra, som det är möjligt så att säga idag? Ja, det tycker jag att vi har anpassat oss och gjort det på bästa möjliga sätt genom, och vi reggar allt material i byggvarubedömning etc. Så vi gör på bästa möjliga sätt liksom. Ja. Du, nu har jag egentligen bara 2 frågor kvar. Det ena är, har du åkt alla attraktioner som ni kommer ha här? Den är ju ett givet ja, för vi gick ut på världsmarknaden och hittade de bästa och jag har åkt allt. Vilket jobb du har! Ja, någon ska ju göra det. Vi är några stycken som har varit ute och åkt. Men det ska vara bra attraktioner, för det är det vi säljer också. Ja. Så det är häftiga bra och vi har jobbat mycket med störst, bäst och vackrast, höll jag på att säga. Ja, då har du ett antal badbyxor hemma då, antar jag. Ja. Du, och sen så är det här vägs ände nu för Liseberg. Har ni liksom byggt klart, eller finns det liksom andra projekt och visioner som ni inte kanske har kommunicerat än, eller som liksom, ska Liseberg fortsätta att växa? Ja, men vi firade ju 100 år här i maj och vi ska finnas 100 år till, eller flera 100 år till, så Liseberg kommer aldrig bli färdigt.